every day. They they fuck bring you me down. Me down. Fuck. It's so wonderful. Fuck också. Åh, så här gjorde den innan med. Precis när det kändes lite bra. Fuck, nu kommer... Jag skiter rätt nu. Det kommer inte fram några toner alls nu. Nu ska jag få äta ett äpple. Vad sa du? Få äta ett äpple. Kuk!